Nästa. Amandas telefonkostnad i kronor kan beräknas med k av x är lika med 0,65x. Eller multiplicera med x där x är antal minuter. Står där. Så har vi a där. Så har vi skulle bestämma kostnaden där är 20 minuter. Alltså x blev 20, så har vi 0,65 multiplicerat med 20. Så har vi 6,5, det måste vara 13 kronor. Alltså 6,5 när det är 10. Så 20 måste vara 13. B. Är det sant att det kostar 78 kronor att ringa i 2 timmar? 2 timmar ju är 120 minuter. Okej, ska vi titta. K när det är 120 minuter. Så har vi 0,65. Multiplicera med 120. Då har vi 65 när det är en timme. Plus 20 minuter har vi ju 13 kronor där redan. Så har vi 68. Nej, 78. 78 kronor. Så svaret är ja, det är sant. C. Förklara med ord vad K80 betyder, är lika med 52. Så det betyder så här att kostnaden för 80 minuter är 52 kronor. Okej. D. Hur länge kan Amanda ringa för 100 kronor? Det betyder att kostnaden är 100 kronor. Så har vi kostnaden som är 100 kronor är lika med 0,65x. Dividerar vi båda led med 0,65 som vi brukar göra med ekvationer. Så har vi x är lika med 100 dividerar 0,65. Det är cirka 153,8, så cirka 154 minuter.